Det är att alla har samma möjligheter att lyckas, oavsett var de är födda eller var de bor någonstans. Hur ska man lyckas med det liksom inom politiken, tänker du? Genom en rättvis fördelningspolitik och genom att alla olika instanser samverkar för att göra skolan och välfärden bättre. Och du då, vad tycker du är den viktigaste politiska frågan? Jag skulle nog säga utbildning, alltså skola, liksom att skolorna tillsammans jobbar med liksom samma villkor, så att det inte ska vara att liksom att den grundskola man har gått i ska vara avgörande för vilket gymnasium du ska kunna välja, för att det sker olika villkor på olika skolor. Hur kan man göra från politikens håll för att skapa en sån skola då, tror du? Jag är lite osäker, men jag tänker, alltså till exempel Gustav Fridolin föreslog ju det här med fler praoplatser, att det ska bli obligatoriskt. Och jag tror att om man bara börjar med liksom sådana riktlinjer, att som ska gälla på alla skolor, så kan man jobba för lite mer samma villkor. Jag tror att det är viktigt, för att det är många invandrare som bor i de här områdena. De är segregerade väldigt. Och vi bor tillsammans i Sverige. När vi bor tillsammans, det är viktigt att vi måste vara en del av samhället. I längden det blir mycket farlig väg som den pågår nu i Sverige. Vad tycker du man ska göra då? Det är att vi måste lära oss den svenska sättet att leva från början. Alltså integra, alltså mentalitet, kultur, sätt att tänka, varför svenska är så, varför de gör så här. Vi måste lära dem, de som är nya som kommer till Sverige, för att komma lite närmare till er. Sjukvården till exempel, det är ju en sak. Ja. Är det något speciellt? Typ fler platser på sjukhus eller bättre äldreomsorg eller något sånt? Då? Ja, absolut. Både och. Ja. Ett större grepp kring sjukvården helt enkelt? Ja, absolut.